Vad är det som ger en människa sin unika personlighet eller en plats sin speciella känsla? Under romantiken var det många som funderade över hur krafter vi inte kan se, mäta eller förklara ändå påverkar oss som personer eller en speciell plats. I kristendomen och inom kyrkan fanns ett svar i tron på en allsmäktig Gud. Men romantikerna ville ha en mer öppen och mindre regelstyrd förklaring som inte var kopplad till religionen. För dem blev begreppen anden eller själen ett sätt att beskriva dessa osynliga, mystiska krafter.